God morgon från ett soligt Nyköping. Fantastiskt väder. Jag är ute på morgonpromenaden. Ja, avsnitt 5. Otroligt så många som har tittat på det här. Superkul. Men idag tänkte jag diskutera viktnedgång och YouTube, Brynäs och sen bilmärken BMW, VS, Volvo. Så häng med om ni vill. Nu kör vi. Ja, det här med viktnedgång. Det var lite så här när vi skulle starta den här kanalen så var det någon som frågade mig vad syftet var. Och ibland blir jag så frustrerad på människor jag ser och människor jag känner som ska gå ner i vikt. Bland annat det här med alla dieter som står i Aftonbladet, Expressen och 5.2, allt vad det heter. Men det finns ju ingen... Hemligheten är ju egentligen att göra slut på mer än vad du stoppar i dig om du vill gå ner. Och tvärtom då om du vill gå upp i vikt. Men för, ska vi se, är det 10 år sedan, 10-12 år sedan, då vägde jag 99 kilo. Och jag var så här svettig alltså. Så fort jag gick någonstans med andningen och allting. Ändå hållit jag på att träna lite och så. Men ja, inte på den nivån som jag gör idag. Men om man... Ja, jag är ju väldigt förespråkare för så här Garmin-klockor, men det finns ju andra sätt också. Men just det här med löpning som jag nu har snöat in på, så här är det ju faktiskt så. Om du är ute och springer en löprunda som ger 500 eller 1000 kalorier, så är det ju inte svårare. 15 minuter och 16. Om du är ute och springer 500 eller 1000 kalorier, gör du slut på, du ser det på klockan, så kan man ju då äta mindre då. Om man äter något då, man har ju slut på 1000 och man äter något som är 800 kalorier på den dagen. Då blir det ju ett minus där och det kommer gå ner i vikt. Så sen är det ju att vara konsekvent. Jag håller på att springa maraton och har så här stora mål så att det gör att jag springer kanske inte varje dag men varannan dag kanske lite mer just för att hålla igång. Så hemligheten är ju egentligen det att äta mindre och göra slut på mer, tvärtom. Även om man vill behålla vikt då, så kan man köra samma in och ut. Men klocka är ju en förutsättning, någon form av pulsmätning. Även kolla lite vad man äter. Men det här är ju liksom, ja det här är ingen hokus pokus utan det här, så här funkar det om man vill gå ner i vikt. Och som sagt, löpning måste gud springa, men det räcker ju faktiskt om man springer en halvtimme om dagen eller vad det nu kan vara, så får du igång det här. Nu vart jag andfådd. Men ja, det är jag. Och sen när vi går in på YouTube så frågan där var ju vad syftet var. Och jag tänkte så här, om man kan få en människa att börja träna eller börja röra på sig så är ju syftet uppnått, och det tror jag faktiskt redan jag har fått. Sen om det blir konsekvent, det vet man inte, men det är superkul att det redan har gett ett sånt genomslag. Sen som sagt, man behöver inte springa maraton, det är ju extremt, men just att man håller igång. Så jag hoppas du som tittar upp från soffan och kör igång. Åk och köp en billig Garmin-klocka. Sen är det bara ett par billiga löparskor. Sen är det bara ut och köra. Lycka till med det. YouTube. Det här är ett experiment som jag har hållit på med i flera år. Och funderat, det har gått i skallen. Så här, vad ska jag göra? Jag pratar med min dotter, jag pratar med andra. Sen har jag träffat Linus några gånger som är filmare. Och där någonstans landar vi i det här att vi skulle börja med det här. Och första avsnittet, det var ju liksom hemskt att ha den här kameran. Jag är inte bekväm där, det är väl inte fortfarande, men det blir bättre och bättre och det är riktigt kul att
Sen kunde jag väl inte tro att responsen skulle bli så här stor från början, men ja, det går uppåt, så håll i er Jocke och Jonna. Ja, nej men det är skämt åsido. Nej men det är kul att så många är engagerade. Så, oj, nu kommer ett flygplan. Flyg till Serbien, Belgrad. Men återigen då så här upprepning vad det kommer handla om. Och det, om ni vill fortsätta prenumerera så är det ju det här. Löpningen är basen och hundarna och sen lite ja, vad jag gör och lever. Hur gör jag? Det får man, jag hoppas ju att det kan gå igenom, men vi får se. Jag är brynäsare sedan jag var en liten grabb, 7-8 år. Det var min kusin som inspirerade mig. Jag tror jag faktiskt hållit på Färjestad innan. Märkligt. Ja, men Brynäs engagerar ju. De åkte ur allsvensk eller SHL förra året. Han var helt knäckt och jag tror jag la ut någon post på Instagram där jag sitter och berättar vad jag har för känslor om det här. Och jag tror faktiskt aldrig jag har fått så mycket interaktioner på en Reels. Så det var häftigt. Men det var sorg. Men som alla har slutit upp i år i Hockeyallsvenskan med Brynäs är helt fantastiskt. Vi åker till Tingsryd liksom 40-50 mil och det är bara så mycket brynäsare där. Och är helt otrolig känsla. Sen har vi varit på några matcher i slutspel och jag och min dotter var ju på den här sista då på Hovet när Brynäs slår in matchbollen och går tillbaka. Så jag kan inte jämföra det med SM-guld som jag har sett live, men det var en otrolig känsla. Och sen att min dotter var med och hon fick uppleva när de vinner något så här stort. Och ja, det var tårar och det var mycket som hände. Och nu är vi tillbaks i SHL och det är ju skitkul, men nu gäller det att leverera igen och inte hamna där. Så jag hoppas att det blir bra det här nu. Men vi får göra vad vi kan alla brynäsare, så stötta dem så de har råd att hålla igång det här. Sen hade jag visst lovat min dotter att om jag hade 1000 prenumeranter på YouTube så skulle vi hyra en loge där uppe nästa år. Så vi får se hur det blir med det här nu då. Prenumerera. Sen måste jag såklart ta upp det här med Volvo. Det var ju en liten sågning av Volvo här i avsnitt 4. Jag la ut en liten shorts där och det var en del som har kommenterat och blivit lite frustrerade. Men vi tar det från början. När jag vet inte om jag var 5-10 år så körde min far upp en BMW 528 på gården. Det här är alltså 40-45 år sedan. Därifrån har det nog varit BMW inom mig. Jag tror jag har haft inte alla, men nästan alla BMW-modeller. Favoriten är nog M850. Det är ju den BMWn var helt brutal med självstyrning och den motorn och V8. Ja, efterbil är dock inte så praktiskt med hundar. Sådär sportbilsaktig. Nu åker jag en gammal X6, men det funkar också. X6 diesel. Vi har faktiskt beställt en ny X5 hybrid E50 som kommer här vilken dag som helst. Jag hoppas ni får hänga med när jag plockar ut den. Men Volvo då, jag sågar ju det duktigt och det är klart att Volvo är bra praktiska bilar, jättepraktiska. Jag har haft 2 stycken, så en förut, men jag har haft 2 stycken. Så var det någon som skrev att om du har provat nya och sådär. Och jag har faktiskt provat nya, men det var inte en XC90, det var en XC60 som jag hade som hyrbil här för någon månad sedan. Och de är ju jättefunktionella, men det är inte mer. Du får ingen känsla när du sitter och kör och det är plastigt och allt det här. Så, ja, så känner jag, men det är väldigt personligt. Så det är absolut inget påhopp, utan det är min personliga åsikt som jag tycker är lite rolig. Så var det med det. Nu har vi rätt ut det.
Ja, är det något annat som jag vill tillägga? Nej, jag tror inte det. Utan det är superroligt att ni verkligen har, att det är så många som tittar. Så det gäller att få det här att fortsätta och så här. Men jag jobbar på nu och det är kul. Det är kul. Och skriv jättegärna. Kommentera och hör av er och ja, prenumerera. Jättekul om ni är där. Och sen är det någon som vill ha såna här roliga tröjor och kepsar och grejer så har jag ju massor. Så det är bara att skriva så skickar jag sådana. Om ni inte bor i Kina eller någon annanstans i världen. Sverige i alla fall. Kanske Norge. Ja, det här blev lite monologavsnitt men ibland blir det så. Linus han är hemma och sover förmodligen så jag får göra det här själv idag. Ja, ha en fortsatt fin dag. Och sen, just det, en sak. Jag hade ju lovat att testa massa på hundarna här. Att vi skulle prova hundmat, lite olika. Men min dotter kommer hem nästa vecka. Då ska vi prova lite olika saker. Bland annat surströmming, se om Vino gillar det. Så håll utkik efter det. Superkul, ha det bra, hej då!